Hej och hallå hejsan, välkommen till en ny mukbang video. Jag hoppas att ni har det bra. Och idag ska vi äta nacho, tacogratäng. Ja. Med nachochips. Som jag alltid äter med, ost. Med chipsen. Ja. Ja, men jag med. Ja. Hur är det med dig då? Det är bra. Jag är lite trött bara nu. Men mig är också bra. Mycket bättre än förut. Det är bra det. Det är bra det. Men... Men det är fortfarande lite sådär i kroppen, men inte som det var från början. Det är bra det. Jag har till och med varit ute och cyklat, men jag kan säga att det känns ju att jag har gjort det. Kan jag säga. Det är lite snurrigt i kulan. Men... inte så farligt som förut. För förut så var jag så infärdig. Men det kände jag inte att jag är nu, men att det var snurrigt liksom. Gött. Sätt dig. Det är för stå. Det är inte bra att äta när man står. Det här var som sagt, det här var det här var super duper. Man dräller som en unge ju. Det var jag också, känner jag. Han är så lång. Så jag måste luta sig bakåt för att vara med, liksom. Ja. Jag får äntligen känna av att man är kort. No. För jag har alltid varit den som har varit längst. Kan jag få några? Jag ska ta några så jag lägger dem här på. Sådär. Vad gör du? Nej, jag skojar. Gott nattigt. Ja. David är kaxig. David är lite kaxig idag. Åh, kolla. Mm.
Han är lycklig, han tycker om att jävla för mig. Han hånflinar åt mig. Han sitter och garvar åt mig. Frysken också, tänk på. Ja. Men, inte upp någon. Vi köpte bara en, så det ska räcka till alla. Taco gratin är så jävla gott. Ja. Ja. Vi ska se hans flin. Hans flin. Jag går nöjd. Missarna vill in ha kärlek, men de får det när vi, efter vi har ätit. Nej, de vill inte ha, komma in hit och ha kärlek. De vill bara komma in och äta vår mat. Jo, men det är därför de är där, för att de inte får göra så. Nej. För det är kryddor och sånt som inte är bra för dem. De är ju kring oss hela dagarna liksom. Darling, varför sitter du och hånflinar till mig? Varför sitter du och hånflinar åt mig? Då gör jag inte det. Och här var det där då. Grinar du eller? Jag flinar, men jag behöver, jag kollar inte. Ja. Nu ska jag göra någonting som säkert många stör sig på. Ja. Men det skiter jag. Det är så gott med tacos. David skrattar inte. Jag galar inte. David, sluta skratta åt mig. Flina inte. Varför flinar du? Varför ska jag? Varför flinar du? Ja, det en orsak va? Var det gott, Andreas? Ja, fett gott. Jag skulle kunna äta en hel plåt för mig själv. För det är så gott. Ja, det är det. Till och med Davids lika tack som jag gjorde också. För han tycker också att det är gott. Och du vet ju en till som kommer göra. Och han heter Christian. Krull kommer också göra det. Då kan man lämna tillbaka tallrikarna. Nej, det kan vi inte. Vad äcklig du är. Jag ska också slicka. Då ser alla slickar. Där det är god mat och slickar alla tallrikarna. Ja. Gud. Så. Jävla skägg. Ja, men hur som helst. Gud, nu måste jag skeden ovanpå. Annars är det därför allting ramlar. Jag måste smörja in lusche. Du har mat på näsan. Oj. Ja, det där var gott. Och det gick, kändes som att det gick fort som fan. Men det är bara för att du är hungrig igen. Ja. Alltså varför slänger man i sig maten när man är hungrig så här? Jag fattar inte. Det är inte bra för det första. Och för andra, alltså i och för sig, jag har ju varit van att göra det länge sedan alla ni var små. Oj, mm. Liksom bara för att man bara, alla ungar ska ha mat, allting ska vara fixat, allting ska donas, så man bara...
Det sitter fortfarande i en, tror jag. Ja. Jag har försökt så många gånger att lugna ner mig, det går fan inte. Och sluta att flina, sa jag. Nej, det hör till och med dem att du gör ju. Nej. Varför du säger till mig att jag flinar? Nej, skyll inte på mig. Skyll inte på mig. Mm. Ah, David. Men hur som helst. Bumbebjörnen är med här. Jag går på väg. David heter Lilleman. Kristoffer heter Bumbebjörn. Mm, vad trevligt. Ja. Så att idag är jag med Bumbebjörnen. Och jag hoppas att det är en trevlig stund. Men jag tycker det är gulligt, Bumbebjörn. Ser du, hör ni vad han... Ni hör honom. Och han säger att han inte gör det. Nej, jag kommer på roligt. Ja, skyll på det. Men hur som helst. Jag hoppas att ni har haft en trevlig matstund med oss. Även om det inte var så jävla långt, tänkte jag säga. Mm. Och så ses vi snart i nästa video. Glöm inte bort att prenumerera. Tryck på aviseringsklockan så du får notis om nästa video. Han höll på att stänga av videon, det var därför jag sa nej. Glöm inte bort att kärlek övervinner allt. Och glöm absolut inte bort att jag älskar er alla. Ni får ha en bra dag och en trevlig matstund. Så ses vi i nästa video. Love you all. Hejdå. Hejdå.